som inte är från Stockholm? Ja! Ja, i baren. Var är du från? Göteborg! Hej då! Jag har nog aldrig önskat mig ett vanligt jobb, tror jag. Jag tycker om att träffa människor. Jag gillar att hänga med människor, runt människor. Det gjorde jag även som polis. Var genuint intresserad av människor. Ni verkar inte ihop. Annars är det jävligt konstigt att sitta och tafsa på honom hela tiden. Så här känner jag inte. Men i min stand-up så är jag nog ganska snäll faktiskt. Än så länge. Men jag säger ingenting. Man känner ju varandra så bra, far och dotter efter 28. Så jag tittar bara på henne så. Det har ju också varit väldigt kämpigt, ska jag säga. Det ska jag inte sticka under stol med, att komma från polisyrket och försöka slå sig in i en bransch där jag, som jag inte visste hur den fungerade. Jag kände ingen, jag hade noll koll. Är du en liten alkoholist? Och det är ju det här att möta människor och möta en publik, vilket man kunde göra ibland. Man kunde stå framför en publik som polis och försöka avvisa människor. Du är snäll men i vägen, lite så. Han är inte förståndshandikappad, men han är inte kul. Man måste ändå ha någon form av kontakt med dem man pratar med, så där finns det väl vissa likheter. Och sen har det två killar som försöker komma lite närmare. Lite äldre herrar, vi ska mitoa de här tjejerna. Att liksom försöka läsa av, var befinner du dig nu, hur ska jag försöka hantera dig? Och så tänker vi komiker lite när vi kommer också. Och ni tycker att han borde inte ha följt med. Men där finns det nog en likhet kanske med polisyrket, för där blir man häcklad ganska ofta. Vad sa du nu? Ja, en stor skillnad mot mitt förra yrke, det är väl det att när det ledde vidare, så att säga, med bråk eller någonting, så kunde jag ju frihetsberöva den häcklaren. Och då var man av med det problemet, men det kan man inte göra här på Norra Brunn. Det är ett fantastiskt.